Men det här rummet... 105. Ja. Här tycker folk inte kul att sova. Eller inte gå att sova. Men här kan man höra liksom att... Här, just i den här kan man höra lite grejer. Här fick jag rysningar. Mm. Ja. Direkt. Jonna. Det är någon som andas. Man kan typ se till någon som står här i öppningen när man ligger i sängen. Mm. Och det är garderoben som öppnas ibland. Jaha. En REM-podd är ett instrument som reagerar på om något kommer nära eller vidrör antennen. Oj, nu låter det här, va? Oj, ja. Oj, ja. Nej, den är gången. Det är när vi kom upp. Som alltså, man pekar också. Vad är det för något? Pekare? Pekare. Ja, ja, ja. Du kan det, eller? Nej, jag kan inte använda det. Men... Nej, men det där är ju väldigt intressant. Mm. Ska vi testa att köra då? För det där har vi testat en gång. Mm. Och vi fick utslag på samma ställe. Mm. När flera olika hull i den där. Alla frågor och se. Ja. Nu går den ihop här. Ja. Hur är det? Går den ihop? Vi kan säga, om det går ihop så är det ja. Mm. Om det går isär så är det nej. Jaha, okej. Okay. Alltså, mm. Så bestämmer vi. Så bestämmer vi. Mm. Ja, vi ska vi in i det här rummet då? Mm. Får vi se om vi har energi eller inne. Hur mår du? Är du fortfarande trött? Är du trött, Karo? Ja, jag är nästan trött. Jag vill sova. Nu går det ihop. Här inne har vi också någonting då. Gick det ihop? Ja, här går det ihop. Ja. Okej, då finns det energi här inne. Titta, EMF-en fullt. Oj! Mm. Kolla. Alltså det är som att det följer efter oss. Ja, vad häftigt. Men det här kanske följer efter. Nej, men. Och kolla pekaren också, sticker den högra. Pekar mot dörren. Det är coolt. Men vad bra då. Tack. Då visar ju att det var... Jaha, den där var kattbollen jag sitter på. En EMF-mätare mäter elektromagnetiska fält som i teorin andar kan ge utslag på. Ja, det gör det. Nej, men det där var ju lite coolt att den där gick igång då. Ja. Den har ju inte varit igång på hela kvällen.